Är du taggad på Sveriges bästa burgare? Jag är ju inte övertygad om att det är det. Jag måste ju smaka först. Ja. Jag menar... Är det okej om vi åker din bil, Emil? Ja. Även om Sesam åker med. Jag spelar precis parfym på väggen. Vart ska vi? Vi ska till Funky Chicken! Emil, kan du inte berätta lite dina förväntningar? Nej, men alltså jag älskar ju hamburgare. Alltså, det gör jag verkligen. Så att jag har ju extremt höga förväntningar efter vad jag har hört om Marcus och Oskar. Och han har den bästa burgaren att käka. Bapp tycker jag är jävligt bra burgare. Man är ju lite trött på de här standard, de här Bastard och Tugg och de här. Så det är, alltså det är bra burgare, men det är inte heller extra. Alltså 300 gram kött, det är mycket alltså. Mm. Men det är ett måste. Det är så va? Ja. Ja. Jag kan äta 10-20 ska tillägga, så jag har precis käkat en. Men jag tar ju alltid en 300 grammare. Och det är för att kött och bröd kombinationen ska bli så bra som möjligt. Så kallad meat to bun ratio. Det är viktigt att komma ihåg det. MTB. Ska vi visa Emil hur man gör en riktig hamburgare här i Stockholm. Gamla Cola Zero. Det är bra. Inte den nya. Hon gör kolsyrat vatten med extremt mycket bubblor i den. Är det så? Ja, drick inte det. Fan, tråkigt. Hur ser den ut där, vad tycker du? Alltså, det ser helt sjukt ut. Det ser ut som två pannbiffar, typ. Alltså, det ser helt jävla magiskt ut, alltså. Okej. Okay. Har du påse, eller? Nej, det är lätt. Jävlar vad gott. Det smakar typ inte ens med en hamburgare. Himmelsk juice. Fy fan vad gott. Jag säger betyg. Jag skulle säga 4,8. Ja men fy fan. Det är så fina. Helvete vad god den var. Nu kommer även fyllningen. Den hade glidit ner längst ner. Det var det enda minuset. Emil har ju fått... Alltså han var väldigt nöjd med sin. Han sitter fortfarande och äter. Jom, jom, jom. Och vi har våra här. Ja, vi drar hem och käkar. Jag lovar att om du knäpper med fingrarna från att jag räknar ner från 3 så kommer vi helt plötsligt sitta och äta de här burgarna. 3, 2, 1, 0. Klockan är 10:55 och vi käkar 300 grams burgare. Himmelriktigt varje gång. Kolla. Oj, oj, det är ost på... Alltså det här är... The Bad Gringo. Dressingen. Herregud. Jag kan inte se som de börjar. Han går och kollar den nu. Ja, jag får ta mitt torr på det då. Men vi tänkte så här. Vi tänkte så här. Att vi kanske ska fortsätta det här. Åka runt och testa golfrestauranger i Sverige. Det här blir liksom en liten ny grej i våran grabbarna golf-konceptet. Nu sätter ju den här början ribban lite grann för andra golfburgare runt om i Sverige. Med. Tipsa oss gärna på om det är någonting vi ska käka. Om det är någon burgare eller någonting på era golfbanor som vi, de här måste ni verkligen testa. Då åker vi göra. Så det är bara att kommentera. Mm. Ge oss tips. Och berätta om ni tycker det här är kul. Vi tycker det är kul i alla fall. Ja, fy fan. Vad blir det tema helt? Matkanal. Grabbarna mat. Tack för oss. Tack.